Gärningsmännen är lika gamla, de är bara 19 år. De greps samma kväll i närheten av brottsplatsen. Offret heter Robert Soto, han ligger i koma. Läkarna säger att hans tillstånd är kritiskt men stabilt. Är motivet känt? Nej. Finns det vittnen? Nej, inte det heller. Gärningsmännen kände inte offret. De har olika versioner om vad som har hänt, så att vi vet inte vem som provocerar vem. Att Soto vaknar och kan förhöras, det är nog ditt största hopp att få reda på vad som har hänt. Finns det inga skador eller sår på gärningsmännen som tyder på regelrätt slagsmål? Nej. Det här blir en god bit för pressen. Ibland undrar jag om inte kvällspressen är vår tids pest. Ligg lågt, Emma. En till tidigare beskrivna bänk finns ett flertal skospår av en grovmönstrad sula punkt. Det finns även flertal spår efter människor som rört sig i sanden punkt. Vidare finns en mängd blod som kommer att beskrivas. Hej! Hur går det? Ja, det är inte så mycket ner i det tekniska. Det är blod på marken, spår efter slagsmål. Och labbet håller just nu på att undersöka gärningsmännens kläder. Jag väntar på svar på det. Är det något nytt om Robert Short? Nej, han ligger fortfarande i koma. Emma, jag saknar dig. Simon. Ja, men jag gör det faktiskt. Jag vet det. Ja, det kom väl lite plötsligt när jag bad dig flytta hem igen. Men jag menar vad jag sa. Det var en vecka sedan Sund flyttade därifrån. Har du träffat någon annan, eller? Nej. Jag tänkte att det kanske var det som... Nej, det är inte det som är problem. Du? Jag blev glad att du frågade. Har ni hittat någon mer? Hela det här området är nedstängt med blod, vilket tyder på att misshandeln troligtvis pågått ganska så länge. Hej. Hej. Soto hittades vid den här bänken. Av vem då? Av ett pensionärspar. Är du Simon? Men det måste väl för fan finnas en orsak till att ni sparkar Robert Soto så våldsamt i ansiktet så hans egen mor inte känner igen honom. Måste du överdriva? Din kompis, Ronny Sundström, han säger att han bara tittar på. Vi sparkar honom bägge två.
Hur kommer det sig då att vi inte kan påvisa några som helst blodspår på kläder eller skor från Ronny Sundström? Medan dina var så nedblodade så att labbtest i princip var onödigt. Det där känner inte jag till. Svar från labbet. Kommer ni sig? Inte vet jag. Han gick väl hem och tvättade sig. Men den här jävla negen, han blir aldrig ren hur mycket han än tvättar. Hörru du, sluta med det där jävla snacket. Svara på mina frågor. Hörde du. Nu tar vi det hela lugna. Du måste bevisa att det bara var Janne här som sparkade. Eller hur, åklagaren? Hörru, jag kan tala om för dig att den här typen, han kommer åka in på minst 5 år, hur som helst. Han har erkänt att han var med och sparka och det räcker för mig. Det är väl inte upp till polisen att spekulera i eventuella påföljder. Får jag be dig att du håller dig till förhörsrutinen? Det vore bra om din klient kunde inse att han har allt att vinna på att samarbeta. Vad hade du för motiv? Kan du svara på den frågan? Han bad om det. Den jäveln. Robert Soto kommer förmodligen aldrig kunna leva ett normalt liv igen enligt läkarna. Om han överhuvudtaget överlever och så sitter den där jäveln där inne och hånflinar, va? Har det hänt något sen? Vadå? Vad har hänt? Vad är det? Du verkar så ur balans. Va, nej, jag mår bra. Hej Emma, allt väl? Fint. Jag har varit på semester. Vi jobbar på samma fall igen. Jag företräder Ronny Sundström. Vi kanske kan ses sen. Vad sa han då? Han frågade hur du mådde. Du och Janne hade varit ett antal under och druckit öl, men ni var inte särskilt berusade. Och sen är ni på väg till Gamla stan för att träffa era kompisar och så möter ni Robert Soto. Vad hände då? Jag kommer inte ihåg. Robert Soto passerar på ett par meters håll. Vad tänker du på då? Jag minns inte. Den där jävla attityden kommer inte långt med. Det är bäst att du svarar. Han kunde ju ha vänt. Så Robert Soto gjorde misstaget att fortsätta gå istället för att springa därifrån. Var det därför ni försökte sparka ihjäl honom? Jag sparkade fan inte. Din kompis säger att ni var två om det här. Men jag sparkade inte. Vad gjorde du då? Slog du honom med knytnäven eller? Jag rörde honom inte. Men du vände om, du också följde efter honom, eller hur? Ja, det gjorde jag väl. Varför då? Vi gillar inte honom. Känner ni honom sen tidigare, eller? Nej. Ni tyckte inte om en människa ni aldrig har träffat förut. Var bor du? I Sundbyberg hos farsan. Har du fått ringa honom nu? Nej, men jag bor mest hemma hos Janne. Han har egen lägenhet. Är du skinhead? Jag vet inte. Jag har inte rakat håret, men jag gillar inte svartingar. Nej, det har vi förstått, du. Men om du tycker så, då borde du ha hjälpt till och misshandla honom då. Om min klient hävdar att han inte deltog i misshandeln så får vi väl utgå ifrån att detta stämmer. Så du bara stod och såg på det? Ja, det gjorde jag. Ronny förhöll sig passiv under misshandeln. Det är inget olagligt i det. Vi får fortsätta förhöret när ytterligare fakta har kommit fram i målet. Ja, det menar jag också. Ja. Hur fan kan du sitta där och hålla med den där jävla fjantadvokaten? Jag håller med honom därför att han har rätt som det ser ut just nu. Hörru du, jag har varit förhörsledare i 15. Det är inte det är frågan om, Simon. Om det är som Ronny Sundström påstår så har han inte gjort något brottsligt. Det är väl klart som fan att han har. Ja, i andra länder kallas det försummande av räddningsåtgärd. Men i Sverige så dömer vi ju bara handlingar, inte icke-handlingar. Så frågan är om han deltog eller inte. Men det är ju inte brottsligt att inte ingripa. Om 100 personer... passivt åser ett mord. Ja, så kan vi inte åtala 100 personer för mord. Nej. Nej. Men vår svenska linje, den gör det ju lättare för oss att tillämpa likhet inför lagen.
Men istället så hamnar vi ju i andra svårigheter. Så om det nu är som Ronny Sundström påstår, så går han fri. Ja. Alltså, fortsätt och undersök vad han egentligen gjort. För det, ja, det finns ju många sätt att delta på. Hitta en handling som visar att han... Ja, att han har ingripit i händelseförloppet. Emma, nyheterna har hört av sig. De vill göra en intervju med dig. För övrigt så står det 2 journalister nere i receptionen. Det är bara ett tips. Ni kan gå ut bakvägen om ni vill. Jag går på lunch. Du borde ha en förklädnad. Hej mamma. Hej Daniel, kommer du? Ja. Tvättstugan. Jag glömde. Förlåt. Jag har inte ens rena strumpor till imorgon. Vi får ju tvätta det nödvändigaste för hand, det är ju inte hela världen. Va? Jag levde i 2 år utan tvättmaskin, man överlever Daniel. Det är inte det. Vad är det då? I skolan. Blir den aldrig varm? Berätta. Är det Jeanette? Jag har gjort slut. Du behöver inte säga någonting. Det är som det är. Den här är ju iskall. Hur gick det? Nej, det är lugnt. Den är säkert. Den är hopplös. Den har glapp i den här. Så. Hur tog det slut då? Det var jag som gjorde slut. Jag kom på att hon var med en annan snubbe. Hennes före detta. Ja. Det är ju sånt som händer. Hon var ju så mycket äldre än det. Vad fan har det med saken att göra då? Jag tycker väl inte mindre om henne för det? Nej, men det är svårt med åldersskillnad. Hon är ju 15 år äldre än du. Och du och pappa är ju jämngamla. Det höll ju inte heller. Har du en skruvmejsel? Nej, jag har ingen skruvmejsel. Har du ingen skruvmejsel? Nej, jag har ingen skruvmejsel. De blev kvar hos pappa. Tror du inte att ni kan hitta tillbaka till varandra igen då? Hon menade säkert inte att göra det illa. Du får förlåta henne. Har du förlåtit pappa? Det är inte samma sak. Det är det väl. Han är ju bättre att komma tillbaka. Fattar inte du att det är hans sätt att säga förlåt på? Hur är du här? Ja, när min enda dotter inte har tid att besöka mig så får jag väl besöka henne istället. En vacker dag kan det vara för sent, så då. Är du sjuk? Nej, inte direkt. Jag är ledsen. Mamma, jag har inte tid. Hörru. Jag begär inte att du ska ta dig tid. Jag ska bara prata en stund. När pappa som min bröllopsdag så tänkte jag att du skulle följa med till kolumbariet. Nej, jag kan inte. Men du, kan vi inte äta lunch ihop? Ja, det var inget viktigt, jag vill inte störa. Men du stör inte, kom in. Du vet, jag är så nyfiken på vad som händer här på Emmas arbetsplats, men hon berättar ju aldrig någonting för mig. Mamma! Vad är du på gång då? Jag håller på med ett överfall. Åh, vad spännande. Ja, hallå, det är Emma Derkers telefon. Ja, ett ögonblick. Max Holt. Hej. Ett överfall, sa du? Ja, det är inget märkvärdigt. Nej, jag hinner inte. Nej, men jag är uppbokad på lunch. Kan inte jag ringa dig sen? Va? Ja, okej. Hej. Jaha, ja, en Max. Honom har jag aldrig hört talas om. Nej, det är en arbetskamrat. En arbetskamrat. Nej, men Emma, du vet att du inte kan lura mig. Hur ser han ut?
Vad var det du ville? Ingenting. Det kan vänta. Hej då. Ska vi äta lunch eller? Stefan, han är väl söt? Sluta nu, mamma. Hej. Hej. Kom och sätt dig bredvid mig. Vad länge sedan. Du ser strålande ut. Men ni två, ni ser trötta ut. I er ålder så måste man äta ordentligt, förstår ni. Mineraler. Sova. Vad är det? Jag vet inte. Känns nästan som förr. Sitta här med er två och äta. Simon och jag arbetar på samma fall just nu. Ja, det är roligt. Det är ett tragiskt misshandelsfall. Vem är det som är misshandlad? Ja, vi ska träffa offrets mamma efter lunch. Hej. Här är nycklarna. Det står vid 7-11 på Antverkargatan. Vi ses ikväll. Puss. Puss, hej. Bor hon hemma hos dig nu? Nej, det är så här, va, att hon bor hos mig tillfälligt. Men tillfälligt. Nej, jag orkar inte. Simon Derkert, våldsroten, och där är åklagare Emma Derkert. Vi undrar om vi kan få ställa några frågor. Är du säker på att klockan var 10 när jag gick hemifrån? Ja, på ett ungefär. Kan hon inte ha varit kvart över? Ja, eller nej, han hjälpte mig städa. Jag vet inte. Försök att komma ihåg. Okej. Det var nyheterna på tv, tror jag. Höll de fortfarande på, eller? Nej, jag tror inte det. Nej, jag vet inte. Varför frågar ni alla de här frågorna för? När ni har redan fått fast dem som har gjort det här. Vi har fått fast dem, men det är inte helt klart att bägge är skyldiga. Ja, men han sa ju att båda var med. Ja, de var med bägge två. Men polisen kan inte få fast dem, eller? Jo då, polisen har fått fast dem, men åklagaren här måste kunna bevisa att de är skyldiga. Men gå och titta på honom. Han ligger där inne. Är inte det bevis nog? Han kanske aldrig mer vaknar. Naturligtvis är han det, men mitt problem... Jag vet inte vilket är ditt problem, men jag kan inte hjälpa dig. Jag förstår det. Du förstår ingenting. Jag kan inte svara på dina frågor. Emma, är du snäll och väntar utanför? Ursäkta. Ja, nej, det gör inget. Kom in du bara. Jag skulle behöva prata. Ja, om vad då? Kom vi direkt från häktesförhandlingen. Överfall sa jag till din mamma, men det gäller en våldtäkt. Vad snällt av dig att skona min gamla mamma då. Det hade du faktiskt inte behövt. Det är en rå sådan.
Det har visat sig att offret är HIV-smittat och gärningsmannen är skräckslagen. Ja, så även om du yrkar på maxstraff så är den Lisa jämfört med vad Gud kanske har i beredskap. Det är säkert rätt åt honom. Ja. Och det kan du säga utan att känna till ytterligare omständigheter. En våldtäkt är en våldtäkt och det här var en råson, sa du inte det? Ja, du har rätt. Vill du ta en promenad? Nej, jag har hojen. Fika? Jag måste jobba. Ja, vi ses. Hej Emma. Har du problem? Ja, det är något fel på tändningen. Kan jag hjälpa dig? Det verkar som de har fått reda på att du kanske måste släppa Ron imorgon. Hur då? De har sina källor. Du... Alltså... Jag vet att du är under stor press nu. Att du skulle behöva tänka på någonting annat. Träffa mig ikväll. Det går inte. Men du är ju ombud för Ronny Sundström. Det föreligger faktiskt jäv om du och jag träffas. Nej, inte imorgon. Då är journalisten bestämt att du ska släppa honom. Dessutom passar mig mycket bättre imorgon. Okej, jag hämtar dig imorgon utanför din port. Ta han sju. Okej. Jag är säker på att du inte behöver någon hjälp. Kan du någonting om motorcyklar, Max? Vi ses imorgon. Vem är Simon? Emma. Hallå? Va? Ja, men jag kommer. Ja, visst. Undan från sängen. Ni kan inte vara här. Undan från sängen.
Jan Eriksson är erkänt nu. Han var ensam om misshandeln. Men min klient nekar till att han skulle gjort sig skyldig till dråp. Han har erkänt att han misshandlat Robert Soto, men inte med uppsåt att döda. Fanns det något annat motiv för den här handlingen än att han ville tillfoga offret så mycket skada som möjligt? Jag menar, är man tillräckligt framgångsrik i det uppsåtet så blir det dråp. Dråp, åklagaren. Och du har det misshandel. Okej. Okay. Janne Sparka, du tittar på. Vad gjorde Robert Soto? Han låg där. Utan att röra sig? Ja, han försökte skydda sig. Men han slog inte tillbaka? Vad gjorde han mer? Han skrek. Varför det? Jag tror han var väl rädd. Sen gjorde det ont. Och så skrek han på hjälp. Till vem då? Till mig. Till dig? Och du hjälpte honom inte? Nej. Varför? Varför? Jag hoppas du förstår att du har varit med och dödat en människa. Vänta lite. Ronny har inte varit med och dödat någon människa. Att inte hjälpa en nödställning är ett brott. Eftersom det är ställt på dem allt tvivel att min klient inte begått något brott, så måste jag kräva att han omedelbart försätts på fri fot. Nej, jag har inga fler frågor. Får jag gå? Du kan få dina saker av vakten. Bra, då går vi. Vi ses. Slappna av lite grann. Vad berör dig egentligen, Max? Du kan inte förändra världen. Jag kan inte. Du kan framförallt inte förändra lagen. Dessutom är du ledig ikväll. Ja. Dessutom så har jag längtat efter dig. Vet din fru om det här? Vet Simon om det? Jag är skild, Max. Ja, du, Emma. Vi som gjorde för varandra ikväll. We're made for each other tonight. Du, jag har beställt bordet. Yes or no? Du vill komma med? Lite. Ska du gå nu? Ja, nu går jag. Tack för igår och tack för natt. Så på dig vigselringen. Hej, hej. Thank you.
Igår avled den 19-årige Robert Soto. Samtidigt har du som åklagare släppt en av gärningsmännen trots att han har erkänt att han var med. Hur kommer det sig? Vi har ingenting som binder honom vid det här brottet. Men han var ju närvarande vid misshandeln. Ja, men han deltog inte. Många röster höjs nu för att domstolarna borde ta krafttag när gärningsmännen slipper undan på grund av juristernas hårklyveri. Har du någon kommentar till det? Nej. Tycker du att svensk lag fungerar bra i det här fallet? Ja. Längt. Så du känner inga tveksamheter? Om det finns kritik mot svensk lag från press eller allmänhet så ska man... Emma, vi kan inte skriva om svensk lag så att den passar i varje enskilt fall som... Soto bad om hjälp. Han bad Ronny om hjälp. Jag var där på sjukhuset när han avled. Men det finns goda grunder till att lagen är skriven som den är. Ja. Jag vet. Ja, hur som helst får vi betrakta förundersökningen som avslutad. Jag tänker gå på den linjen att motivet var rasistiskt. Hur låter det då? Det är ditt fall. Du får försöka med det du tror på. Okej. Okay. Robert Soto slog alltså aldrig tillbaka? Nej. Och hur länge pågick det här? Jag sparkade tills han låg stilla och sen gick jag och Ronny därifrån. Visste du om han levde då? Svar ja. Hur kunde du veta det? Hur du lät om han? Var det meningen att han skulle dö? Svar nej. Kan du förklara varför du sparkade honom? Ja, jag har redan sagt. Han tillhör en underlägsen ras som inte hemma i det här landet. Det är ju vi som bor här. Robert Soto var lika mycket svensk medborgare som du. I helvete heller. Och kan inte regeringen rensa ut dem så får VAM göra det? Rensa ut, du menar ta livet av. Har du något bättre förslag? Inga fler frågor. Det fanns ingenting vi kunde åtala honom för. Jag beklagar. Jag har själv en son i samma ålder som din. Jaha, då har rätten kallat in Ronny Sundström för att höras i rättegången mot Jan Eriksson. Ja, eftersom du tidigare varit misstänkt så behöver du inte vittna under ed. Jävla svikare. Jaha. Varsågod, åklagaren. Du var med i Tantolunden den 15 juli då Janne Eriksson uppsåtligen misshandlade Robert Soto så illa att han senare avled. Stämmer det? Ja. Kan du berätta vad som hände? Din jävla fega skit. Jan Eriksson, nästa gång du öppnar munnen oombedd dömer jag ut böter. Ja, vi följde efter honom, sen så sprang Janne i fattan och sparkade igen. Men du är på att skita på dig när du kommer att röra på väg! Tystnad! Vänta ett ögonblick, vad var det... Vad är det för människor som Janne talar om som kom på vägen? Jag vet inte. Vilka var det som kom, Janne? Inte vet jag. Du sa alldeles nyss att det var någon som kom på vägen. Fråga Ronny, jag såg dem inte. Vilka var de? Det var en tjej och kille, men de försvann på en annan väg sen. Så Janne sparkar Robert Soto och du ser en tjej och en kille komma lite längre bort på vägen? Ja. Och vad gör du då? Han ser till att du ska dra. Och vad gör Janne? Han slutar sparka. Så han upphör och sparkar så länge som du ser de där två? Ja. Varför fortsätter han igen? Du sa ju, de försvann ju.
Ser Janne själv att de har försvunnit och fortsätter sparka? Nej. Utan du ser att de försvinner och säger till Janne att de har försvunnit, stämmer det? Ja. Så man kan alltså säga att du har hållit vakt? Ja. Det är en stor skillnad mellan att inte göra någonting som du har hävdat i alla förhör och att aktivt hålla vakt. Jag tänker också åtala dig för dråp på Robert Soto eftersom du har varit en absolut förutsättning för att misshandeln kunde fortgå. Jaha, rättegången mot Jan Eriksson avbryts i väntan på vidare utredning. Hej. Får jag komma in? Jag ska precis gå och lägga mig. Jag vill prata lite. Ja, vi får göra det en annan gång. Men du, det tar bara några minuter. Ja, jag vill egentligen bara säga förlåt. Mm. Och Sun bor bara hemma hos mig tills hon har hittat något eget. Nej, jag orkar inte. Och det var du som gav upp vårt äktenskap, det var inte jag. Nej, jag hade tillräckligt mycket självkänsla för att överge en man som var otrogen. Ja, men vad fan, det var ju tecken på någonting. Du satt där på ett tjusigt advokatkontor och vände på papper. Jag sprang ner på gatan och handskades med skit i år ut och det sårade din självkänsla så mycket så du var tvungen att ha en 20-åring i sängen. Ja, det gjorde det. Och jag ska acceptera det. Du menar det på fullt allvar. Det är för sent, Simon. Jag älskar dig, Emma. Ja. Det är möjligt. Är det för sent? Ja. Godnatt. Jaha. Tingsrätten har beslutat följande. Jan Eriksson och Ronny Sundström döms båda till 8 års fängelse för dråp. Att döma er som är så unga till ett strängt fängelsestraff är ett svårt beslut. Men rätten har dock funnit att det i dagens läge inte finns något alternativ. Överklagandet ska vara rätten till handa inom 3 veckor. Det här var en mycket intressant dom, Emma. Domstolen har klart och tydligt markerat att samhället inte tolererar rasism. Det här blir... prejudicerande. Inser du det? Jo, men jag kan inte påstå att jag tänkt på det. Jag blev bara så engagerad i målet. Ja. Ja, du har rubbat en tradition. Ja, domstolarna, de kommer ju i fortsättning vara tvungna och tänka kritiskt. Ja. Ja, personligen tycker jag att det är på tiden. Vad ska hända med killarna? Kvällspressen kommer att jubla över de hårda fängelsestraffen. Chefen på häktet säger att de borde få vård istället för fängelse. Över 50% av alla ungdomsbrottslingar återfaller i brott. Det är politikernas jobb att bedöma hur straffet ska utföras. Du är ingen politiker, du är åklagare. Och en mycket duktig åklagare dessutom. Jag tror att du har besök, va?
Vunnen. Grattis. Vadå? Ja, då får man ju säga att det gick rätt bra det. Ja. Jaha, vad ska du nu då? Ska åka hem. Jag vill träffa dig. Nu, ikväll, i natt. Glöm det. Nej. Glöm det, varför det? Jag vill inte. Men varför? Svara innan Bror Duktig kommer. Hej Stefan. Ja. Oh. Den där skötte du bra. Va? Den där skötte du bra. Vi ses.